Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Alltså det var ganska nyligen som det så här blev sommartid. Och jag hatar den tiden på året för att jag har jättesvårt att ställa om till den nya tiden. För jag har ju mitt alarm på klockan 8, men alltså de här senaste dagarna jag har inte kunnat vakna. Alltså jag har varit så trött. Det tar så himla lång tid innan jag vänjer om mig. Idag så hade jag egentligen tänkt att jag skulle spela in en vad jag åt idag till er. Men jag har ju insett det att vi fortfarande har matlådor för att vi gjorde mat igår. Och jag tycker inte det är så roligt att göra en hemmatvideo där jag liksom inte visar er hur man gör maträtten. Så jag tänker, oj. Den är typ sutt. Jag tänker att vi bara kör en vanlig vlogg idag. Jag tänkte först inte sminka mig idag, men jag tror att jag gör det ändå. Fortfarande jättetrött. Jag är helt blå under ögonen, så det kan ju vara ganska skönt att få bort. Igår så fick vi faktiskt hem alla kläderna som vi hade köpt på H&M. Och jag köpte ju 2 tröjor, resten var till Sebbe. Så den ena tröjan jag köpte är den jag har på mig, väldigt såhär oversize. Den här är köpt på herravdelningen. Jag tog den i storlek L och den sitter precis så som jag ville att den skulle sitta. Sen så köpte jag även den här tröjan. Den här var dock lite tajtare än vad jag hade tänkt mig. Jag trodde typ att denna skulle vara i samma storlek som den andra tröjan. Jag tog också denna i L. Men ångrar lite att jag inte tog den i XL. Så det var de 2 tröjorna som jag köpte. Jag är väldigt nöjd med den här gröna. Den är väldigt skön och mjuk. Och ja, det var typ något sånt här jag har letat efter ett tag nu. Jag ska bara ta och plantera om några av mina plantor som har kommit upp. Det är en chiliplanta och sen så är det 4 någon slags bönor. Kommer inte ihåg vad de heter. Jag ska plantera dem till såna här lite större. Nästa år när jag försår dem så kommer jag förså dem direkt i de här stora. För att det var ingen mening med att ha dem i de små. Samma sak med zucchinisen. Alltså de växte så himla snabbt. Jag hann bara ha dem i de här små äggkartongerna i kanske typ max en vecka. Jag tror inte ens det var så länge. Sen så var jag tvungen att plantera om dem i såna här större krukor. För att alltså, de växer så snabbt. Jag har startat Steamon här. Den här har jag. Har inte använt den särskilt mycket. Vi köpte ju ganska mycket kläder till Sebbe. Bland annat de här 2 skjortorna. De är ganska skrynkliga. Så jag tänkte att jag ska steama dem. Och även ett par byxor. För de var så här. Det var lite mycket väck och skit. För Sebbe har sin första arbetsdag på fredag. Så då tänkte jag att då kan detta vara färdigt. Om han ska ha något av detta på sig, det vet jag inte. Jag älskar att steama. Jag vet inte varför, men det är kul. I
Jag ska testa att laga någonting idag som jag aldrig har gjort innan. Jag så på trädgårdstider för några veckor sedan. Och där gjorde de så här kinesiska pannkakor. Så det tänkte jag att vi ska testa att göra. Så jag har skrivit en inköpslista på allt som vi behöver köpa till det. Och sen ska vi bara handla lite läsk och typ snacks. Så vi behöver... Ja! Jag måste klappa Siri. Vad är det? Är du tjejlen? Ja. Oj, oj, oj. Du är jättetjejlen ju. Kan jag kliva under hakan? Det jag skulle säga var att vi behöver ta med oss cykeln. För att det kommer bli ganska tungt. Och vi kommer att ta våra ryggsäckar. Men sen så har jag tagit två påsar här. Som jag tänker att vi får använda och hänga på cykeln. Och så. Så att det inte blir så jävla tungt. För att vi ska gå till Maxi och handla. Vi köpte lite spetskål, gräslök, rädisor, salt, etika, majonnäs, portabellosvamp, champinjoner, chili, alltså alla var möjliga. Först tog vi en och så skulle jag packa ner den, sen så såg jag att den var helt, alltså det växte ludd över hela. Så Sebbe fick jag ta ny och den är typ lite möjlig här. Men det är bara till att skära bort, men alla så jätteäckligt. Salladslök, sesamolja och sen har vi lite snacks. Jag köpte även faktiskt tomatfröer för det har jag inte. Och de, alltså de var ändå okej pris. 22 kronor tror jag den kostar. Så lite sån här typ körsbärs, tomataktigt, Tiny Tim heter de. Så jag tänker att jag får sätta dem så här för de ska ju försås. Ja, det var körsbärstomat. Lättodlad körsbärstomat som passar ypperligt för odling i kruka. Till exempel på balkongen eller fönsterkarm. Så skitbra, för jag tänkte att de här får vara i kruka. Men jag ska börja på den här, de här kinesiska pannkakorna. Jag kommer att lämna receptet i beskrivningen om ni också vill testa att göra. Så vi kör igång. Jag började med att skära upp portabellosvampen och jag gjorde den i lite mindre bitar. Sen så valde jag även att ha champinjoner i också så att det skulle bli lite mer svamp. Här skär jag upp salladslöken och häller i svampen. Istället för ramslök så valde jag att använda gräslök. Jag blandade ihop alla ingredienserna till marinaden och hällde sen på den och blandade runt. Det här ska stå och marinera i minst 15 minuter. Nu började jag att göra pannkakorna och då blandar man bara ihop vetemjöl och varmt vatten. Så blanda ihop snabbt och knåda ihop. Sen så lägger man en duk över degen och låter den stå. Nu är det dags att göra kålsalladen och jag började med att skiva upp spetskålen. Sen så skar jag upp två salladslökar. Jag blandade runt det här lite. Jag saltade ganska mycket. Hade på sesamfrön. Och sen så hade jag på sesamolja. Sen så ska det här blandas ihop. Här skär jag upp rädisorna tunt för att vi ska pickla rädisor, gurka och chili. När jag gör gurkan så skär jag den först på mitten och gröper ur den blöta delen. Sen så skär jag upp gurkan i tunna skivor. Jag lägger ner allt i en liten glasburk. Här så skär jag upp gul chili. Men herregud, vad är det? Jag häller upp 1 deciliter vinäger och 1 deciliter socker som jag blandar tills sockret har löst upp sig. Mamma!
Här häller jag i detta på grönsakerna och sen får du så en stund. Den passar inte. Den var för stor. Ja. Nu är det kaos i hela köket som vanligt när jag lagar mat. För att göra pannkakorna så börjar man med att göra små bollar som man lägger i en handduk och täcker gärna för annars kan degen torka ut. Sen så tar man de här bollarna, plattar till dem. Stryker på lite sesamolja, tar en boll till och lägger ovanpå och sen så kavlar man ut det här till en tunn, tunn pannkaka. Även pannkakorna lägger jag i handdukar så att de inte ska torka ut. Så här i handdukarna och allt katthår så ligger det såna här pannkakor. Så där. Och där. Och nu ska jag steka det. Jag använder en stekpanna som är väldigt varm och steker inte alls länge på varje sida. Sen så ska man ta av pannkakorna, låta dem vila en liten stund tills de blir lite svalnare och sen så kan man dra dem isär så här. Nu är det dags att steka svamparna. Här är slutresultatet. Välkomna till Tova och Sibbe testar. Alltså jag äter som en taco. Som en taco? Ja. Vad fan heter det kinesiska, vad heter det kinesiska tacos då? Vad är det för grönsaker? Gurka? Gurka och rädisor. Och vad är det för blött? Blött. Vätska? Ja, det är inlagt. Jag vet inte om det här är gott. Nej, inte jag heller. Det får vi se. Jag tänker mig jättekul. Då beställer vi kebab. Men vad gör du? Släpp min kebab. Oj. Du tog lite mycket av den vätskan. Men det var gott. Vad gott det var. Var det? Det var jättegott. Ja. Nej, men det här var gott då. Det här kan ni göra hemma. Alltså maten var så god. Det var liksom så här. Perfekt kombination av massa olika smaker. Alltså riktigt, riktigt, riktigt gott. Den picklade gurkan rädisorna var skitgod. Och den här spetskårssalladen var också asgod. Det snöade precis. Hur sjukt. Jag klippte till en mjölkkartong. Så här. Vatten. Klippte av såna här bitar så att jag kan dela av med dem. Så jag tänkte att jag ska plantera fröna till tomaterna. Always on, always on my mind and way out of my league. You were born. You were born to be on display and I'm hard to read. Nu blev jag jättetrött. Alltså det är så skönt att bara lägga sig ner och bara så här sträcka ut ryggen. Bästa känslan. Kolla, nu snöar det, eller det typ haglar. Nu är det faktiskt så att jag har tröttnat på våra lakan. De här blommiga som vi har haft nu i flera veckor. Så jag ska faktiskt byta till några andra. De här ska jag ju ha. De här som är helt vita. Sen de här kommer jag bara vika in och lägga i vår walk-in closet. Alltså vi behöver verkligen köpa nya, de här stora kuddarna vi har längst bak. Vi behöver verkligen nya sådana. Alltså de är så slitna. Alltså det är knappt en kudde längre.
Det är bara liksom så här, liksom lite vadd inuti som bara är en liten klump. Och sen så behöver vi köpa nya tecken. De här tecken är så gamla. Det ena tecket är ju mitt och det andra är Sebbes. Och det är ju tecken som, i alla fall mitt täcke, hade jag ju med mig hemifrån. När jag flyttade hemifrån. Och då var ju liksom inte det nytt. Så det är ju liksom, det är säkert 10 år gammalt liksom. Så det hade behövts nya. Jag tror säkert Sebbes täcke är lika gammalt liksom. Och de är liksom så här i olika storlek. Det ena är lite större än det andra, vilket är skitstörigt. För att det får inte riktigt plats i alla sängkläder liksom. Jag vet inte vems det är. Men ett av teckenarna vi har i alla fall är mycket skönare än det andra. Men om det är mitt eller om det är Sebbes, det vet jag inte. Sebbe säger att det är hans, men jag tror inte på det. Han säger säkert att det är bara för att han ska ha det. Men det är det här täcket, alltså det är... alltså det är för stort. Det är helt konstigt, jag vill inte ha detta. Detta är det bästa när man säger själv och bäddar. Då ger jag Sebbe det här äckliga, konstiga täcket. Kan han få ha det? Så, jag skulle vilja ha något täcke som är typ lite mer, typ lite tjockare men ändå lite luftigt. Men jag tror att vi ska köpa det på Jysk i alla fall. Alltså jag bäddar aldrig fint. Så här ser det ut dagligen i vår säng. Vi bara slänger det. Det är lite finare när Sebbe bäddar. Alltså hur då ska jag ens? Jävlar. För han brukar lägga det lite finare men jag bara skiter i. Ska spruta lite linnevatten bara. Så, tagga, krypa ner här ikväll. Hur gör man detta? Det gick inte så bra. Jag håller på att testa lite nya sätt att styla mitt hår. För att nu har jag ju gått mer än en månad utan att värmestyla mitt hår. Och jag har ju liksom lockigt, vågigt hår. Naturligt. Men mitt hår vill inte riktigt samarbeta med mig. Alltså nu under den här perioden har jag inte så här försökt göra mitt hår vågigt eller lockigt. Utan alltså jag har nästan försökt göra tvärtom. Men det är för att alltså jag har inte direkt några bra produkter. Och sen så tycker jag inte om att ha massa produkter i håret när jag sen behöver liksom ligga och sova på håret. Men jag har faktiskt köpt en sån här sovmössa. Förhoppningsvis så kommer det snart. Och sen så tänker jag att jag ska köpa någon mer stylingprodukt för lockigt hår. Antingen någon mousse eller någon gel som mer kan hålla liksom lockarna på plats. Det som är fallet nu är att när mitt hår precis har torkat så är det liksom lockigt. Men sen om jag går och lägger mig sånt här så typ försvinner de. Och sen så kammar jag håret och då försvinner de ännu mer och så... ser det liksom bara konstigt ut. Så tanken är ju att jag ska köpa någon mer produkt som kan hjälpa till att jag menar att det blir mer att det blir mer långvarigt. Jag behöver ändå snart köpa en ny hårinpackning på normal. Den här från Garnier för lockigt hår. Jag har ju använt schampot nu ett tag och tycker om det jättemycket så jag ska köpa inpackningen också. Och så tänkte jag att jag ska köpa någon form av stylingprodukt. Ni får gärna tipsa i kommentarerna om ni har något tips på några av de här. För att normal har ganska mycket för lockigt hår.
om ni har något tips på någon av de produkterna. Hur länge ska man ha den här på huvudet? Det jag inte gillar med att ha sådana här på huvudet är att hår torkar ju aldrig. För att den är ju liksom typ dyngsur nu. Nu är detta en tröja. Men annars om jag använder sån här hårtoban också. Den blir ju helt dyngsur. Så då håller ju bara till sig fukten från vattnet och håret torkar aldrig. Alltså som ni ser nu. Så ser ju ändå håret ganska fint ut. Nu när det är blött. Och jag har gjort den här lilla rutinen. Så jag tänker om jag tar någon mousse eller någon gel i det här. Och sen låter det lufttorka. Och sen typ scrunchar ut det. Så borde det ju ändå finnas potential till att det blir relativt fint. Jag tittade ut nu efter min dusch. Kolla. Helt vitt. Snö. Nu. Vad fan pågår? Nice and wet. Now we're gonna slowly add our half cup of milk. Now we're going to pour. Wow. Nu ska jag gå och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då.